kommer han. Titta här. Steinbolt kommer in till andra gången ikväll. Han vill ha upprättelse. Han har inga skrupplar. Han är ett stort monster mot Jenny Sjödin. Och det är helt rätt. Han vill ha lite revansch efter den här travestin med den här maskerade dåren tidigare. Jag gillar också att jag vann fair and square. Två gånger. Ja, du, det är din version av det hela. Matchen går igång. Så Steinbord blir ju inland och ser bandaget där runt den högra armbågen. Oj! Pigga lät försöker ta honom. Han har väl stått framför en så bastant bit av man som Steinbolt är. Jag kan tänka mig att det är psykologiskt. Kommer in, fäller henne. Det är bra! Runt henne. Lås! Nej, hon kommer undan. Hon rullar iväg. Hon, får in, hon fäller honom. Lägg av Det är snyggt. Han rullar iväg till repen utan problem. Ja, det är bra. Han är förbannad på henne. Släpp tidigare tycker jag. Släpp skriker. Ja, Jenny borde släpp precis när han tog i repen. Osportligt av Jenny Sjödin. Jenny Sjödin är ju en fuskare av rang också. Hon slår ju lågt. Här. Sparkar. Han går för ett. Nej, kontrar. Såg du? Ja, visst. Han får ett armlås på henne. Det är bra. Bryt den där armen. Så hon inte kan klippa några fler frisyrer. Hon är inte frisör. Hon är inte från Newcastle. Hon bor i Manchester. Oj! Han rullar. Det är snyggt. Sparkar ut. De är båda två ganska pigga fortfarande. Oj, de känner på varandra. Steinbolt försöker bara mjuka upp henne ordentligt. Jenny Sjödin gillar det här lite grann. Hon gillar hårda armarna. Hon gillar det här. Hon gillar att brottas. Hon gillar att vinna. Hon gillar inte en enormt fuskig match där sju stycken ska möta henne. En efter en. Man ser det här. Hon har avverkat. Det här är så mot det fjärde matchen. Hon går ikväll. Han får upp en län. Aj! Aj! Såg du? Vackert! Du fruktansvärd magpumpare! Rama in det när du sätter på loven! Kom igen Steinbolt! Du kan inte låta den här lilla fruntingen gå upp sig! Jag ska inte hämta publiken på hennes sida så kan hämta krafterna i publikens hejarop! Steinbolt piskar in den i repen! Hon kontrar! Det där var mot pungen! Nej! Dropkick! Rakt i flytet! Steinbolts vackra ansikte, deformerat. Nej! Strypning! Domaren på henne! På henne! Dra henne i håret, gör vad som helst! Hon får ett till armlås. Hon går från en headlock till ett armlås. Nu har hon en halv Nelson. Försöker få upp ben. Svik inte dina fans! Just det, Steinbolt. Svik inte dina fans! Nej! Fusk! Det är bra. Tryck bort henne. Få runt honom. Stöd bort honom. Oj, hon puttar ner honom igen. Kom igen nu. Steinbolt har nu precis... Ja! Snyggt! Yes! Träffade rakt på Adams äpplet. Eller det som hade varit ett Adams äpple om hon var kille. Vad insinuerar du? Rakt i halsen. Han sparkade rakt i halsen. Ja. Oj, stampade jag rakt i magen. Det är bra, Steinbolt. Kom igen. Ta honom där. Det är allmän medicinsk fakta är att kvinnor inte har Adams äpplen. De har små fina... Varför sa du då att han sparkade en rak i Adams äpplen? Du insinuerar någonting! Ja, jag tar av sig! Steinbolt, vilken muskelberg! Kolla på den här mannen! Johnny Depp står ringside, sin man. Blev någon påtänd funktionär. Aj! Klack, rakt på näsan! Det där är fusk! Det där är fusk! Nej, vad är det här? Här! Nu har honom. Kom igen, Steinbolt! Ankel. Det här är inte skönt. Det är inte skönt. Steinbolts ansikte vittnar om det här. Kom igen, Steinbolt! Hur ska det? Det verkar ju... Kom igen! Du har henne precis där vi vill ha henne. Nej, men... Steinbolt är på väg till repen. Messiah är inte glad. Steinbolt, säger han. Där, nu är hon uppe på hans rygg.
Vad ska hända? Är han på väg att tappa ut? Jag har inte sagt stopp. Han är på väg att tappa ut. Han tappar ut. Steinbolt tappar ut. Han tappar ut. Han tappar ut. Matchen är över. Steinbolt är borta. Steinbolt är borta. Domaren tillräknar händer den här matchen också. Det är den. Släppa hem den jävla. Vad är det där? Vad är det där? Vad är det där? Vem är det? Det är Sigismund. Det är hemliga. S-et i rockärmen. Anderson kunde inte komma. Och då skickar Messiah Hallberg in Tysklands främsta brottare Sigismund. Sigmund. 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 Han går fram som en stridsvagn. Ja, uppenbarligen. Det är bildligt talat. Stridsvagnen är Sigmund. Huset är Jenny Sjödin. Hon kommer falla och skämmas som hon borde vad göra. Vad sker? Sigmund misshandlar henne bara. Han har henne mot repen. Han kastar ner henne. Vad är det här? Sigmund misshandlar henne fullständigt. Det är vackert. Ni kan se samma som jag. Kom igen. Hon är på... Där! Sigmund stampar på vilket henne. Vilket fysiskt exempel hon är. Det är bra! Stryperna, hon gillar det. Hon gillar det. Man ser det på henne. Dina känslor talar. Inte hjärnan. Sigmund stryper henne. Det är bra! Serena fotografen Alexander. Ja, och publiken gillar det. Ja, det är bra! På henne! Henne igen. Ja, den här hipstersnubben framför. Ja, det är onekligen. En hipster. Oh! Det är väldigt snygg publiken. Ja. Oj, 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 oj. Inte om man inte räknar med Messiah Hallberg. Ett grepp. Kom igen nu då! Åh, Messiah! Åh, man ser... Aj, Messiah spottar henne i ansiktet. Hon gillar det, hon vet vad hon... Och det är någon i publiken. Någon i publiken börjar slåss med Messiah. Ser du, den liten blond tjej. Oj, knä i magen på Jenny Sjödin. Hon har lite crackluder. Halsen. Åh, oh, han slår henne på struphuvudet igen. Samma ställe som Steinbock. Hon ger sig på Messiah. Vad är det som händer? Det är bra. Oj, vad hände, vad hände? Visa henne. Hon var inte ens beredd på att den här personen skulle komma in i ringen. Hon var inte ens beredd på att Sigmund, det sadistiska svinet, skulle komma in och hoppa på henne bakifrån. Nu låter du dina känslor styra här. Jag tror vi kan vara överens om att han är sadistiskt svin. Står upp i din kammerklats. Det här, vi ska bryta ryggen på henne. Kom igen då. Vi ska bryta ryggen på Jenny Sjödin. Hon säger nej, jag ger inte upp. Han säger nej, jag ger inte upp. Han försöker bryta ryggen på henne. Kom igen då, Sigmund. Han fortsätter. Fishhook. Han verkar... Vad är det här? Vad fan, släpper ni inte då? Han vill komma på en ny metod. Hon gav sig inte. Kom igen, Jenny! Tyst med dig. Du har ingenting... Oj, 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 oj. Vilken smäll. Ja, du igen nu. Där lärde man sig i frisörskolan. Och armbågen i ansiktet. Ja, det är bra. Tryck det där, in henne. Det där gör bara jävligt, jävligt ont. Det är inte skönt. Sigmund, han har koll på det här. Han är en... Ja, han är metodisk. Det är bra! Ja, slänger benet i ansiktet på henne. Han gnider kom igen då. Sin armbåge i ansiktet på henne. Ja, hon gillar det. Man ser det på henne. Bosa hennes ansikte. Jenny. Oj, oj, repen. Kämpa emot då, Jenny. Repen är inte lagliga. Man jo, får det inte. Är lagligt. Kom igen nu då. Han har tills fem in. När domaren räknar till fem, då får han diskvalificera. Nej, domaren kan bryta när han vill. Nej, domaren borde bryta. Han borde diskvalificera Sigmund. Domaren borde skaffa sig. Domaren borde... Oj! Han borde diskvalificera Sigmund för länge sedan. Här. Snacka skit. Fire. Kom igen. Oj! Oj! Back. Kom igen då! Ja! Knäck den där, knäcken är svår, kom igen då. Han frågar, ger du dig? Hon säger nej. Ser du de där musklerna på Sigmund? Tysken, Sigmund, han ser ut som en tysk. Oj, oj. Där fick hon in en smäll på honom. Det är matchens första offensiv. Vi ser från Jenny Sjödin, han stampar henne i ögonen. Tekniskt är det fruktansvärd misshandel vi ser framför våra ögon. Sopa till henne bara. Jenny Sjödin har ingenting att sätta emot. Hon är slut efter fem tidigare matcher. Ja, det skulle hon tänkt på innan. Ja. Nej! Oj, hon duckar. Hon kommer in bakifrån. Nej! Sigmund! Sigmund! Hon får honom. Kämpa emot Sigmund! Hon får upp honom. Sigmund!
Du är nära repet, sträck dig! Sträck. Peta domaren i ögat! Försöker choka ut honom. Du kan inte submitta om domaren är knockad, kom igen då! Han sitter på den som en ryggsäck! Kom igen Sigmund, på den som en ryggsäck. Kasta dig bakåt bara! Sigmund på väg upp! Hon har honom fortfarande, hon stryper honom! Nej Sigmund! Sigmund uppe på benen igen, hur ska det gå? Kasta dig bakåt Sigmund! Hur ska det gå? Sigmund är på väg bak mot turnbacken för att försöka få bort den därifrån. Han försöker trycka henne. Han lyckas! Åh, oh, det är snyggt! Kom igen då! Vad gör han? Hon sitter på honom som en blodigel. Som en liten terrier. Sigmund! Sigmund! Kom, nej! Tappar du så dör du! Tappar du så dör du! Din familj! Hon stryper honom. Hon chokar, hon chokar. En! Han är uträknad. Släng något på domaren! Släng något på domaren! Han är uträknad. Nej! Hon vinner matchen! Jenny Sjödin vinner matchen mot Sigmund! Ut med den jävla surkålen! Skicka hem honom! Jenny Sjödins rutin! Bann! Jenny Sjödin! En fuskis! Nu, men nu kommer det! Nu kommer det! Hur kan det vara en match till direkt? Det går inte! Hur ska hon ha en chans mot Khalif? Hon har ingen chans! Don Khalif! Don Khalif! Det är Don Khalif som kommer in nu! Stockholm Wrestlings mästare! Kanske Sveriges bästa wrestler! Kolla, Don Khalif, ett... Det här... Hur ska det här gå? Jag tappar rösten. Jag tappar Don Khalif, in med Don Khalif! Kom igen nu Khalif! Sänk den här fruntimret! Jag har aldrig sett något liknande. Innan var hittade Jenny Sjödin krafterna? Var hittade hon styrkan? Hur kunde hon... Det är tur, hon har bara haft tur än så länge. Det är skicklighet. Det är skicklighet. Det är det. Hon ligger kvar och kan inte röra sig. Hon är helt sjuk. Don Khalif tar tid på sig och det tycker jag är helt rätt. Kom igen då. Ja, han... Oj. Don Khalif simulerar en urinering på henne. Det är vackert. Det är tekniskt rätt. Han bara lägger sig på henne och pinnar henne direkt. Kom igen nu. Sparka ut! Jag trodde inte hon skulle klara av det. Hon hade legat det helt still. Sen hon vann. Sparka ut! Folk kastar in i ölburkar och glaskor och allt möjligt. 2, 3. Ja, han sparka ut. Kom igen nu Khalif. Visar den lilla tjejen att hon har valt fel yrke. Det gör han. Nu! Nej! Han är lat! Don Khalif, han vill inte. Är allt annat än lat. Han tar stolen direkt! Snyggt! Stolen! Messiah skickar in stolen! Helt rätt! Messiah skickar in stolen! Det är bra. Kom igen då Khalif! Visa den där lilla jäntan! Don Khalif har den i sitt våld. Oj! Snyggt! Oj! Stenhård! Stenhård ryser! Det var en jävla höger alltså. Jävlar vilken snäll. Khalif. Han är fram och tillbaka som en mästare. Han är ju en ille från Toskana. Han tar en wristlock. Det är bra. Knäck den här. Bryt av armen på den där. Oj. Hon ska inte tro att hon är någonting. Hon ska inte sätta sig över. Jenny Sjödin kan inte ha någonting mer kvar. Hon har ju mött 6. Hon har vunnit mot 6 brottare den här kvällen. Tvivelaktiga vinster, några av dem skulle jag säga. Men... Oj. Nej! Nej! Oj, nej, sparka ut! Khalif, sparka ut! Jag sparkar ut! Kom igen då, Khalif! Jag sparkar ut! Jag trodde hon skulle vinna. Ta stolen, Khalif! Lita ner igen! Stolen är inte laglig. Oro, tyst med dig. Slå henne! Ja, det är bra! Vad var det? Sparkar henne på låret. Hon har ju inga punkter där, så det är det han glömde. Don Khalif! Don Khalif! Han kysser henne! Don Khalif är känd för sina punktsparkar. Don Khalif är känd för att vara... Oj! Don Khalif! Ja, det är bra! Arrangerar om flytet på den där lilla jäntan. Kom igen och dör. Han är inte bakom en vika. Han är bara studerad.
Khalif och Messiah Hallberg, vilket råda på. De två största kvinnohatarna kanske på den här sidan. Två största kvinnorsjusarna. Oj! Vackert, kom igen nu Dompa. Flash. Nu är segern Khalifs kanske. Nej, hon sparkar. Hon är... Vilken fegis! Med foten på repen. Fegis! Hennes enorma rutin. Fegis! Kom igen nu Don Khalif. Hennes enorma rutin gör att hon är svår att besegra. Hon har ringkontroll och vet exakt vad hon är och sätter foten på repen. Hon slåss som en fegis. Kom igen, Don Khalif. Han slåss ärligt. Ja, han drar upp henne i håret. Aj, han båg i ryggen. Oj, publiken säger kom igen igen. Oj! Vilken boll och slam. Ja, vilken slam. Det är bra. Don Khalif är inte direkt. Hon hade ju ett bra. Hon var på väg. Jag trodde hon... Ja. Ja, sanningen är väl den att... Ja, han tar in stolen igen. Stolen är satt i spel. Rakt i bålen skulle jag säga. Väldigt snabbt. Två typer av människor, det finns vinnare och förlorare. Och just nu så ser Benny Kodin ut som en förlorare. Oj. Don Khalif, han hetsar publiken och de älskar det. Publiken älskar Don Khalif. Messiah står där framme. Publiken älskar Messiah Hallberg också. Oj. Kom igen nu Khalif. Nej! Ja, och flyttar sig. Du använder stolen! Diska henne domaren, diska henne! Don Khalif la stolen där, han gör en frog splash på sin egen stol. Hans eget fel, publiken vill att Jenny ska ta stolen och mörbulta Don Khalif. Diska henne! Kom igen nu! Jag vet inte, du pratar goja. Jenny Schirin har inte gjort några olagligheter. Det är kvinnohänder som håller smek i Khalif. De vill att han ska in i ringen och ta för sig. De vill att han ska vinna. De hejar på Don Khalif. Se här. De är bedårade av Don Khalif. Ja, såg jag. Hon heter Cecilia tror jag. Hon som tafsar extra mycket där. Det är så pass. Ja. Se, jag känner den här när som helst. Ja. Don Khalif är in i ringen igen. Du. Nej! Oj! Sparka ut! Skolboy! Nej! Kom igen då Dompa! Två! Sparka ur! Oj! Hade du fått något fanbrev från en grek som heter Stavros? Absolut! Han... Oj! Oj! Fredo! Igen. Den här såg det vinna på mot Andersson, men Khalif sparkar ur. Alltså, min röst var som honung. Stavros från Malmö var det. Ja. Min röst var som honung och att han älskade Stockholm Wrestling. Oj, Jenny på honom igen. Han är inte beredd på det här alls. Illen från Toskana. Han är inte beredd på det här alls. Han är visst beredd. Han tror det är det som händer. Nu kommer det ske. Men hon har en suplex. Hennes finish är på gång. Han är med på noterna. Oj. Bryt! Han armbågar henne. Kanon. Oj, Don Khalif, en av Sveriges bästa wrestlers. Nej! Hon har med ett benlås. Hon har med samma benlås som hade Steinbott. Vi såg ju Steinbott tappa ut i det här. Men du glömmer, Don Khalif är färsk. Han är ny. Nej! Don Khalif! Han petar i ögonen. Kom igen nu Don Khalif. Han fuskar igen. Inte fusk om han inte blir diskad. Kom igen nu, stampa din nyllet. Matchen borde vara över. Matchen borde vara över. Jenny Schardin kastade en stol på Don Khalif. Nej, det har hon inte gjort.
Oj, oj, oj. Oj, en höger. Kom Jenny igen, Sjödin borde ha vunnit den här matchen. Då har Galip peten i ögonen. Jenny Sjödin skulle bli diskad redan vid pinking. Det här är oförrätt. Jag har aldrig sett en liknande. Kom igen. Oj, oj, oj. Publiken vänder kappan efter vinden. Nej. Precis som Alp Svensson gjorde förr i tiden. Oj, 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 oj. Han flyger upp. Det är en minutsykniver. Don Kalif, vilken hjälte. Han joggar runt ringen för han bryr sig inte. Han skiter i. Kom igen nu. Nu är han uppe på toppreten. Han ska göra sin finisher. SDR. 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 Han får in den. Kom Frog igen, Don Kalif. Oh. SDR, Frog Splash. Och ett ärorapp nu igen. Yes! Don Kalif. Jag kan inte förstå. Jag kan inte begripa det. Don Kalif tar hem den. Jenny Sjödin på vinna. Jag sa det hela tiden. Nu, Messiah i ringen. Jenny skulle komma till Don Kalif. Jag sa att Jenny skulle orka hela vägen till Don Kalif och att hon skulle falla på slutet. Nej, nej. Det var precis det jag sa. Nej. Don Kalif får äntligen revansch från Jennys fuska suplex. Ja, jag kan inte tro det. Vad gör Don Kalif? Han förnedrar publiken med sin röv. Och han får champagne. Från presidenten. Man kan inte tro att det här, den här travestin på rättvisa har fått för sig gå. Han spottar på publiken. Men så här, Hallberg har rätt att spotta på vem man vill. Den här mannen har mer pengar än både du och jag tillsammans. Som jag förutspådde i början av kvällen. Så var det bara en annan dag på jobbet för Messiah Hallberg. Grattis Herr Kalif. Du är en värdig mästare. Värdig mästare. Nej. Sannare ord har aldrig talats av en människa. Jag sa till dig att du inte skulle ha någon chans. Jag sa till dig när du tog din lilla rumpa och kom hit från England. Att du inte skulle ha någon chans. Men varför lyssnar du inte på mig? Varför förstår du inte? Det som jag sa i början av kvällen att varje dag är en seger för Messiah Hallberg. Jag tittar ut på en oförstående ansikte. Jag tittar ut. De jublar inte åt dig, Messiah. De har gjort åt Messiah. De älskar Messiah. Vad som händer? Nej. Vänd dig om, Messiah! Ut genom repen! Nej! Ja! Äntligen! Äntligen! Oj, en senton! Nej! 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 Utplånar hans lilla bräckliga kropp mot den, Messiah. Nej! Oj, oj, oj! Sparka ut henne! Hon har ingenting här att göra! Hon är respektlös! Mycket vackert att se! Fan! Jenny Sjödin! Vilken travesti! Messiah Hallberg! Ett geni! Bespottad av en liten... Nu är han uppe på benen igen! Arbetarhjälta! Han är förmodligen full! Messiah Hallberg är aldrig full! Han har lyft upp han. Oj, oj, oj. Ja, han har ont. Han har ont. Han brukar reda det. Damer och herrar. Tack för ikväll. Ni har sett Stockholm Wrestling. Payback 7. Otroligt. Vilken kväll. Jenny Sjödin på väg in i ringen igen. För att motta publikens jubel. Det är otroligt att se. Jag måste gå och se hur Messiah mår. Det här är en travesti. Vilken kvinna. Vilken fighter. Vilken wrestler. Ingen har sett något liknande förut. Ingen.